Hvem er du? Jeg er døden. Kommer du for å hente meg? Vent et øyeblikk. Så sier ni alle. Men jeg lemmer ingen oppskog. Jo, det er sant. Pesten drar frem ut med hele Vestre Kust. Folk dør som flugor. Hun taler om ytterste dagen. Og nå er det hemskt med alle gjertekken. Jag en tunges block spelar schack med död. Säger att du varit i lag med djävulen. Varför frågar du det? Det är inte av nyfikenhet, utan av högst personliga skäl. Slutar du aldrig att fråga? Nej. Jag slutar aldrig.